Oh, surprise, surprise. Ja, vänta. Gör så. Eller jag provar också. Stäng dörr. Ja, håll dig tyst då. K51283, det här var ursprungligen en gammal DV-hiss. Det är sedan av Kone i mitten av 2000-talet. Är du?
just det, kom han orkar knappt upp den här. Förut. Va? Han orkar knappt inte upp förra gången. Nej, han har säkert fyllt på lite olja. Som jag bit nedanför, man fick stå och trycka. Jag tänkte, det här går ju inte. Nå, då har han säkert fyllt på ny olja. Kanske säkert var brist på olja som gjorde att den inte orkade hela vägen. Ja, man vet aldrig. Ja, jag är bruten med det.